Nu är jag här på förskolans rikskonferens i Stockholm som i år har kvalitetsarbete i fokus. Och här vimlar det av engagerade människor som arbetar i förskolan. Många av dem funderar förstås på de utmaningar som de står inför nu när det som är nytt i läroplanen ska implementeras. Vi passade på att fråga några av konferensdeltagarna om vad som är det bästa med den reviderade läroplanen. Jag tycker att det bästa är att den lyfter pedagogiken så att även föräldrarna kanske ska inse att det är planerad verksamhet som vi håller på med i förskolan. Ja, att du ställer många krav på en själv. Alltså det är en utmaning och jobba vidare. Och det känns som man har fått ett bekräftande om att förskolläraryrket är viktigt. Att de där tar det på allvar. Och man har lagen i ryggen så att säga. Det blir flera förtydliganden. Och för mig blir det då lite skillnad från att vara barnskötare till att bli förskollärare. Att det blir större ansvarsbitar som förskollärare. Så att för mig känns det väldigt rätt att utbilda mig nu. Det känns som att barnskötarna får en annan roll. Så jag tror att det kan spela roll vilken förskola man är. För man kan ju ha otroliga kompetenser. Men det som idag här tror jag under föreläsningarna. Att det är viktigt med utbildning. Och även som man säger de äldre förskollärarna. Att det faktiskt inte duger att bara ha en gammal utbildning. Man måste hålla sig ajour hela tiden. Förskolan får en bra status. Att man går i samma spår som skolan. Att man får kärnämnen. Att matte, språk, naturvetenskap kommer med på agendan. Och att man jobbar i projektform. Och att barnen ska få utmanande miljöer. Och man ska jobba på utforskande arbetssätt. Titta på barnens lärprocesser. Ja, man kan säga att hela den här nya läroplanen är till gagn till barnen i förskolan. På vilket sätt då? Alltså, förskolan får jobba på ett annat tänk. Att tänka på ett helt annat sätt nu när man jobbar. Man måste liksom, man ska inte stå och lära, utan man ska få barnen att deras intresse ska inte vara på tag, så då måste man jobba på ett annat sätt och liksom titta på vad är barnet intresserad av och sen kunna fånga det. Och man måste kunna tänka sig att dagen ska genomsyras av matte, språk, naturvetenskap. Det är inte liksom att man har det 10 minuter på en dag, utan det här ska in i hela vardagen så att säga. Så att förskolorna får tänka på ett annat nytt sätt när man jobbar. Vad tycker du om den reviderade läroplanen? Jag tycker det mest intressanta är diskussionen kring den. Faktiskt, det som har lyfts i och med de nya formuleringarna. De diskussioner vi har är ju kring just arbetsfördelning. Och att man diskuterar det. Jag tycker det är viktigt att man har äntligen lyft det. Hur går diskussionerna hos er? Ja, det är väldigt olika. Just det här kring, innebär det här nu då att det är förskolläraren som ska göra allt och ta allt ansvar? Eller är det fortfarande ett arbetslag och hur ska vi dela upp saker och ting? Det är sådana diskussioner som har lyfts upp. Och det tycker jag är väldigt bra. Ja, att det är förskollärarnas roll, att det är förtydligat, tycker jag att det är ganska viktigt. Och även målen, att det är lättare, det kommer lite block, språk och matte, ja. Lite att man kan se helheten tycker jag, istället för varje mål för sig. Att jag ser som en klump språken. Ja, så det tycker jag att det blev lättare för mig i alla fall. Kommer du ändra på ditt sätt att jobba nu på något sätt? Ja, jag känner lite mer ansvar nu. Det gör jag. Men inte mycket måste jag säga. Inte mycket. Är det något som är mindre bra? Det är större krav på oss, men samma lön. Det är det som är lite tokigt. Det går inte ihop riktigt. Ja. Jag tycker att det bästa är att det finns ett förtydligande för förskollärarnas ansvar. Helt klart tycker jag så. Det är ett lyft för förskollärarkåren.
Hur kommer det påverka, tror du? Jag tror att det påverkar på det sättet att de vågar ta ett större ansvar. Och de har lagen bakom sig, så att säga, eller LPF:en bakom sig. Och då vågar de stå upp för att de har en högre utbildning än resterande i arbetslagen och vågar ta ett större ansvar och på det sättet utveckla verksamheten. Jag tycker att det är jättebra att det blir hårdare krav på kvaliteten, och det är någonting vi jobbar på vår förskola väldigt mycket med, och se hur vi ska leva upp till dem och vad vi också ska ha för sätt att redovisa. För det har ju varit kvalitetsredovisning, och från vår kommun har vi inte riktigt fått direktiv än hur det ska ske, men att det ska vara man ska kunna komma in på förskolan och liksom se att det är ett levande kvalitetsarbete. Och det är det vi håller på att arbeta mycket med för att hitta former. Så det tycker jag är jättespännande. Tack så jättemycket. Tack.